Nu öppnar den nya gallerian mitt i city. En galleria mitt i stan, fylld med allt du behöver. Välkommen och ta del av våra otroliga premiärerbjudanden. Ja, tänk att 10 år kan gå så himla fort. Mitt i city öppnade 2006. Och nu vill vi tacka alla våra kunder för 10 härliga år. Vårt firande börjar 21 september. Och du är varmt välkommen.